Men jag gillar sushi, det är gott. Aldrig smakat sushi, så. Nej, jag gör inte det heller, det smakar fitta. Nu vet du. Ja, men då så, om det smakar fitta, då kan man ju lika. Oj, oj, oj. Oj. Kappa. På 0 till 100 på 3 sekunder. Gasar i botten. Jag kommer aina. Kan ju fråga Bonnie hur det smakar, eller ska vi fråga han hur dildo smakar först? Ja, du smakar lite jordgubb. Bara efter eller före? Smakar jordgubb efter att den har varit in i stjärten på. Det är nice. Var var du någonstans? Jag vet inte. Vi fiskpinnar i brödrösten. Ja just det. Fiskpinnar i brödrösten. Ja men det är ju så man får det fram. Kom igen. Nej. Det kan väl börja brinna? Nej. Ja, det kan det. Det är väl fan bara att köra ner dem. That's what she said. Kom igen. Kör ner fingrarna i handen. Okej, kolla, studentliv. Ni har fiskpinnar, ni har en brödrost. Nej, jag köper ni inte. Har lite remouladsås. Jag ni köper inte fiskpinnar. Kör ner dem i fucking brödrosten. Ni tar remouladsås, smetar ut det på en tallrik. Sen sitter ni där med era jävla fiskpinnar och doppar. Hallå? Nej, eller så gör man nej, bacon. Nej, så kör du dem i ugnen. Bacon och ägg. Käften gräset. Och ugnen. Stekpannan om någonting, please. Det här är brödrost, har du väl? Ja, men alltså, brödrost är prio nummer ett, liksom. Har ni på riktigt aldrig hört om att värma alltså, fiskpinnar i brödrost? Lars, på riktigt nu, är det här natthumor eller är det seriöst? Jag är 100% seriöst. Har ni på riktigt aldrig hört? Fiskpinnar i brödrosten? Ja! Fiskpinnar var 10. Jag frågar vad Simon tycker. Har du fiskpinnar i brödrosten? Men kom igen, på riktigt, har ni aldrig... Nej. Åh, jag får inte mina läppar. Men vafan. Jag får inte i käken. Jag med. Du kan få kebab, du kan få kebab. Du kan få fiskpinnar. Du kan få brödrost fiskpinnar. Han svarar inte, jag tror han... Jag tror jag vet hans svar här. Bara vänta, va? Åh, jag gråter. Jag också. Welcome to Hillbilly with Larsa. For first thing we're gonna have fish dicks in the bread roaster. Åh, hur fan. Vart tog Lars vägen? Njutan? Nej, jag vet inte. Fett tyst ju. Åh, fan. Det lät som något gräset skulle göra faktiskt. Ja, det är sant. Jag är bundet. Inte just nu, tog precis ut dem. Ungkarstips, kom igen! Fiskpinnar är goda och snabb mat, innehåller omega 3 och något sånt. Men du gillar inte fisk, Therese. Behöver du ett snabbt mål? Till och med brödrosten! Du har så riktigt fylle. Alltså, lyssna på det här! Okej, okay, plocka fram valfri mängd... Håll käften, Winston, jag fattar dig! Plocka fram valfri mängd fiskpinnar ur frysen, stoppa i brödrosten och starta den! Avvakta tills det börjar lukta fiskpinnar, klart! Vad fan är problemet? Är ni efterblivna? Har ni aldrig hört talas om det? Nej, jag är inte 10. Hallå? Är du seriös, Simon? Nej, jag är inte seriös. Vad tror du? Lars gör det! Vad gör han? Vänta, va? Någon fiskvinner i rörelsen? Det är ju så jävla effektivt! Kom igen! Ni får efterblivna allihopa! Ja, vi efterblivna! Vi... My ass! Fiskvinner i rörelsen! Det är effektivt att locka till det på det sättet! Vad i helvete? Det är ju en alltså, hon får inte vart fan fick vi fiskpinnar från ens? Lars jag typ, jag fisk, ja just det. Ja, och så stoppa in dem i brödrosten. Oh,
Jag säger vad fan.